Nej, jag ser också som en 50-50-kamp. Ja, men jag ser också till fakta. Och fakta är att Danmark har bättre resultat mot oss än vad vi har. Det var lång tid sedan Sverige vann mot Danmark i en kamp. Och om du kikar på FIFA-rankingen också, så är ni 10 placeringar bättre än oss. Så självfallet. Och jag tror att de danska, en hel del av danska människorna stod och jublade när man fick Sverige. Vi säkert har fel, så var det så. Jag har inte sett någon svensk stått och jubla i alla fall. Så för er, för Danmark måste det vara en katastrof, visst ni inte klarar. En riktig katastrof.